programförändringar. Vi har 12 stycken ekipage bakom bilen. Det är 100 meter kvar till start. Det här blir det kul med. Ja, men det är ju, det är väl alltid kul att höra givetvis. Så, sen är väl alla glada om man säger där bilen släpper fältet i V64-3, V41 invändigt. Nummer 1, Taker Toss, som behåller ledningen. Långt utifrån laddas nummer 7, Luxury Tile. Så blir det bra. Ett Taker Toss liksom. Får nummer 7, Luxury Tile på utsidan. Mellan hästar finns där också nummer 5, Revenue Lamarck. Ja, det var ju tråkigt. Fullkörning. Nummer 5, Revenue Lamarck har tagit över. Här kommer längre ut nummer 7, Luxury Tile. Som är på väg att överledningen ur den första svängen upp mot 500 meters passeringen. Halvvarvet på 07,9. På ledande 7, Luxury Tile där framme, följd av 5, Revenue Lamarck. Revenue Lavec ska det vara, tredje invändigt 1, Taker Toss. Först i andra spår har vi 4, Bravo och Kira. Andra utvändigt för 6, Quiet Wish. Galopp har det varit 8, Picasso Face. Längre ner som 3 i andra spår, där finns nummer 3, Andy Pandy One. Följde sin rygg i fjärde utvändigt av. Nu till attack i tredje spår då, nummer 3, Andy Pandy One. Med där bakom 2, Tristan Cesar som 2 i tredje spår, 1000 meter på kilometertiden. Tyvärr ingen passering 1000 meter, ungefär en 13 var det i alla fall på min klocka när vi går in i slutsvängen med nummer 7. Luxury Tile i ledningen 4, Bravo Kira på utsidan. Vi har dem i slutsvängen, 350 meter kvar, 7 Luxury Tile leder, har 4 Bravo Kira på utsidan. Längre ut i tredje spår, nummer 3 Independent One har bakom sig 2 Tristan Cesar som nu kommer i fjärde här vid upploppets början. När vi kommer in för upplopp så är det grepp i andra spår för 4 Bravo Kira. Här kommer nummer 3 Independent One längre ut, de kommer också mellan hästar, men det är 5 Revenue Lavec som har avgjort. Diskvalificerad nummer 11, Eastern Promise. Resultat lopp 6, V64-3, V4:ans första avdelning. Här segrade nummer 5, Revenue Lavec, Lars-Anvar Kolle. Tvåa blev 2, Tristan Cesar, André Eklund. 3, nummer 6, Quiet Wish, Kristoffer Eriksson. Ordningsföljd 5, 2, 6. Ja, du hade inte gjort det. Segrande Revenue Lavec är uppförd av Truls Roar Vivestad i Norge. Ägd av Truls Roar Vivestad och Mårten Vivestad. Truls Roar Vivestad som tränar och Lars Anvar Kolle i sulken. I hälsarkretsen kring segrande Revenue Lavec välkomna fram till prisutdelningen i Vinnarsidan 27 i kvällens program.
Omsättningen blev 4 789 491 kronor. Att utdela 3 113 169 kronor. Och tre stycken efter den första avdelningen kvarstod 88 891 av dessa och utgångsvärdet är 18 kronor. 1-8. Det var svårt att lista ut riktigt vad det berodde på. Han är som sagt lite grusrädd, men hur han var grusrädd, det var Horten ingenting jag förstod i början. Eftersom hästen är lite bekväm så vill man ju försöka också få en lite betonan. Vad är det för något? Vinnaråtset är 1,45. Platsen 1,24, 1,51, 2,26. Rätt tvilling, 2,8 eller 8,2 ger åtset 3,01. Struken nummer 1, segertid 14,0. Och trioraden 2-8-5 i rådset 23. Broadway Hall. Tionde seger blir den 34:e starten för den här hästen. Och så tog ni turen till OB och starta hästen och så vinner du. Hur känns det? Det var lite överraskande syns jag då, men kanske klart andra hade mer tur än mig. Men, ja. Vad hade du för tankar och funderingar kring loppet då? Du kapabel är för oss inte förstått. Ja, han har ju sån styrka, men man får köra så mycket på säkerhet. Så att till exempel, han var ju här, gick utvändigt diamant på bra fyraåringar utvändigt han och så där i fjol. Så att han har ju haft mest styrka när han levt på, men lite finhet på det här så kan det bli jättebra. Han kanske till och med kan bli en amerikanare innan det är klart. En livsstil. Och en amerikanare i din nu? Ja, men det är ju om man säger en sån... öppna fort bakom bilen och bli ganska komplett. Ja, jag vet inte om jag minner på... Nej, Åby tror jag inte jag minner. Blåda, men... Ja. Lite finare här då. Ja, men det var större på Solåda under Lidlöpshelgen. Okej, ja. Men vi är väldigt förnöjda. Vad gör du nu med Reven Nylaväck då? Nej, nu får vi se om vi kan finna någon löp. Hjemme, tänker jag, i Norge. Etterhvert. Vi har inte tagit ut någon löp vidare. Grattis. Tack för det. Gratulerar. Tack för det. Det är svårt. Ni kör ju så mycket lopp. Men just med ni norska kuskar ni får köra med körspör. Är det lite handtag och sånt där som man inte helt bekräver? Nej, du kan väl egentligen säga det efter norrmännen var här om lördagen att det blev dyrt för någon. Men det är normalt inte så vanskelig. Så det är väldigt fint att ha det med. Och det är ett fint korrektiv och bruka det på riktig måte. Så klart det är det. Väldigt fint hjälpmedel och det ser mycket finare ut. Du kör väldigt, väldigt mycket lopp i Norge. Vad är det man tänker på när man kommer till Sverige och kör? Platserna 2,30, 4,26, 2,38. Det är inte något. Det är tvilling 3,6 eller 6,3 ger åt sett 44,44. Segertid 17,0. Vi följer väl mer med i Sverige än det svenskarna gör i Norge. Så det går som regel bra. Beskriv det här loppet då. Nej, det ble en tøff innledning. Jeg ville gjerne komme ned på innerspor, og Malmin var veldig hissig på å komme seg foran, ja, så da ble det rygg leder, og det er jo helt perfekt her på Åby når det blir litt tempo, og lederresten holder til ut i jobben. Men det er klart at han har jo utviklet bra. Hva har man kjent for kjensla når man svenger ned på stretchen, og man vet at man har kreftet kvar i sin hest? Nei, da er det bare om å gjøre og ikke overgive seg, og bare holde i, så jeg følte egentlig tidlig. Äldre syskon som bröt benet under inkörningen, så det var ju tråkigt, så det är kul upplöp, så var det helt klart. Ja, för att det här de som inte tittar alltså, på lika mycket norsk transport som roligt. Jag gör eller? Och när Micke J säger, beskriver Lars Anmar Kolle. Nej, jag närmar mig snart 50, så jag är snart 48 år och ja, har hållit på med det här i 30 år nu i vart fall, så kjører jo som stort sett som catchdriver, har et par hester i trening selv, så ja, det er vel sånn som tilværen er, og har noen unger som er veldig med i sporten, og en datter som rir Monté, og en gutt som kjører en litt travløp, så hele familien er involvert hjemme hos oss. Hva er det som gjør travet så roligt? Det er konkurranse, og samtidig som du får holde på med dyra, så ja, det er... Det är en fin, väldigt fin sport att hålla på med. Stort, stort grattis. Tack för det. Reven Nylaväck, han är segraren i V64 avdelning 3. Truls Roar och Vivestadare som tränare, äger och har fött upp Lars Anmar Kolle. En av Norges bästa kuskar. Han körde hästen till segern och den gamla devisen.
Man åker långt med en häst, det stämmer verkligen. Kalle körde ju bara i detta loppet och vinner alltså med Revenilaväck. Segreflering då, lopp 6, V6, V4-3 och V4-1. Här kommer vinnaren nummer 5, Revenilaväck. Ägd av Truls R och Mårten Vivestad. Tränad av Truls Roar Vivestad och körd av Lars Anvar Kolle. Så vi spelsiffror, segern till 5, Revenilaväck före 2, Tristan Cesar och 6, Quiet Wish.